Funktioniert ab und ab. You won, you! Ta ett djupt andetag. Andas ut. Titta ut mot publiken och börja läsa orden som du skrivit i ett block. Varför är du så nervös? Du gått omkring i lägenheten och läst exakt de här orden. Inte bara tyst för dig själv, utan även framför badrumsspegeln. Samtidigt som du försöker lista ut var du ska pausa, var du ska kunna andas och när det är dags för nästa stycke. Jag förstår inte varför du tycker det här är så jobbigt. Du har aldrig sett de här människorna förut. Du lär inte direkt se dem igen eller se eller minnas dem igen. Trots att du brukar vara bra på att minnas var och när du sett folk. Och nu har du också det där irriterande blåa ljuset i ansiktet som gör att det blir mycket svårare att se hur många som faktiskt lyssnar på dina skrivna ord, dina kombinationer av bokstäver och dina kanske lite för långa meningar. Märker du hur ditt hjärta slår i bröstkorgen eller hur skakar dina händer känns? När kommer du att inse att du svettas av ren ångest bara för att du står här uppe på scenen i rampljuset? Det är nog 15 minuter, eller snarare 3. Hur många gånger har du snubblat över orden? Minns du att du läste fel i första stycket? Kom igen, vad fan. Det är inte så svårt. Om du fortsätter så här kan du lika gärna sluta läsa och bara hitta på vad som helst. Ingen vet ändå vad det är som står i ditt block. Och det är nog kanske lika bra. Tack. Johan Hjort!